36. Andra grads polynomet 6x upphöjt till 2. Addera med x och 3 med 1. Kan i faktorform skrivas som ax plus b cx plus d. Och det är jätteviktigt att ni förstår den här nu då. Jag tror ni någon gång måste ni förstå. Ni måste tänka på den här nu. Där ni 3 och 2. Jag har, och den här är, ni måste positiv och negativ 1. Det måste ni tänka. Så att när jag ska multiplicera dem, den här blir positiv. Och sen när jag ska multiplicera en av dem, så får jag, och sen adderar jag, så får jag positiv 1. Så om jag har 3 multiplicerar med 1, så får jag 3. Sen 3 är 2 multiplicerar med negativ 1, så får jag 2, negativ 2. Så 3 subtraherar med 2, så får jag 1, så positiv 1. Det vill säga, jag skulle göra så här. Jag skulle multiplicera 3 med 1 ju. Så jag har 3. X ju, jag har x. Jag skulle multiplicera det med 1, så jag har plus 1 där. Och 2, alltså 2, med negativ 1. Jag skulle multiplicera den med negativ 1. Så har jag egentligen den här 3x subtraherar med 1, 2x adderar med 1. Men i er bok så har ni a är, om jag skriver här nu, min a är 3, min b är negativ 1, min c är 2. Och d är 1. Men det finns begränsningar här. A ska vara mindre än c. A ska vara mindre än c. Det var tvärtom. Så om jag ändrar det istället. 2x adderar med 1. Multiplicerar med 3x. Subtraherar med 1. Så har jag nu a är lika med 2. B är lika med 1. C är lika med 3. D är lika med negativ 1. Så kollar jag igen begränsningarna. Skulle jag A mindre än C. A 2 är mindre än 3. Check. Vad mer begränsningar? B skulle vara större än D. Där vi 1 är större än negativ 1. Check. Då är det den här. Men som sagt. På grund av begränsningarna. Den här är det rätta svaret. Men. Så faktoriseringen har ingen betydelse. De är exakt lika.